Hej, jag heter Emil Tullstedt och kommer från Ansgarsamlingens ungdom i Västerås. Och jag är Elisabeth Persson från Sankt Olofs scoutkår i Västerås, SSF scoutförbund. Och vi är på rådslag i Västerås. Och i alla fall jag tycker att det verkar vara en bra och vettig idé att slå samman eller det här med nya scouterna, även om namnet kanske är som det. För att det är som ett ökat samarbete över förbunden och man organiserar om det och strukturerar upp det helt enkelt så att det inte blir lika grötigt. Det är väl min åsikt. Ja, jag håller väl verkligen med där. Jag har lite funderingar på hur det kommer fungera rent medlemsmässigt med årsmötet. Om alla kommer vilja åka och hur vi gör det roligt. Men på det stora hela så ser jag det som en fördel att lättare kunna lära känna fler människor.